Hej, jag ska visa mitt rum. Jag har gjort om den och den är jättefin. Ja, då går vi ju in. Ja, så ser då den ut. Vänta, jag ska bara tända. Så, så ser då det... Ha, var den tänd? Så ser då den ut. Då går man in. Så vi börjar från den här sidan. Här har jag sån här liten krok där man kan, är sån här krokar. 1, 2, 3. Där man kan hänga nycklar och sånt. Här är min smutstvätt. Och här är min hamster. Sen här uppe bredvid den då finns mina diplomer, taekwondo. Och sen mina affischer om delfiner. Där har jag min affisch om taekwondo 2012. Och där har jag en affisch om en liten katt under tidningar där det står titut. Sen där uppe finns det då en hylla med nallar. Då. Ja. Här uppe finns det en lampa. Så. Och sen så mina parfymer och en liten sån här. Vad heter det? Vad heter det här? Vad heter det? Gud alltså. Ah, ja, samma sak. Sen här är mitt fönster då. Där är några saker. Sen, oj, jag har strumpor på sängen. Sen har jag då min säng där. Min papperslampa. Sen har vi en sån här nattbord. Ja, som ser ut som ett få lådor där. Och där har vi en kontakt. Sen har jag gjort den här i träslöjden som vi har hängt upp då. Så lite vågigt. Och där är jag. Hej! Sen så har ovanför den här då finns en liten hylla till med nallar på. Sen här är en sån här yogakattsaffisch. Med sådana katter som gör yoga. Den där var söt. Ja, men sen... Vänta, jag måste bara gå lite hit. Efter den så finns en sån där som står så söt. Och sen min hylla som jag gjorde i träslöjden. Fast den finns det ingenting på ännu. Sen har jag en liten sån här sminkbord. Fast den tycker jag gör en annan video om och visa vad jag har inuti den. Och en liten stol då. Så ser den ut. Och där är mina 3 garderob. Så om jag filmar utanför. Då ser mitt rum ut så nu. Plus den då. Så ser den ut. Fint va? Och förlåt att det är lite stökigt på sängen. För jag kan hänga en nyckel på en gång. Så. Och så ser mitt rum ut. Den är jättefin tycker jag. Det blir lite... Ja, just det. Där är min... där är min badrock. Ja, och där, det var mina saker då, mitt rum. Min rumtur, det var inte så alltså jag har inte så stort rum. Men det är ändå fint, jättegulligt och fint. ja, och ni kan ju kommentera om ni vill ha tips eller något. Ja, om ni gillade det här rummet såklart. Ja, men då var det allt för den här videon. Men goodbye girls and boys. Goodbye.